Det var Emelie på Gränsfors Bruk här igen. Idag så tänkte jag att vi ska prata lite om timringsverktyg. Och med mig idag så har jag Andreas Himp som är timmerman. Och du är även kursledare för Gränsfors Bruks timrings- och stolpverkskurser som vi har. Precis, det stämmer. Framför oss här så ser vi lite olika timringsverktyg som man använder. Och de här ligger lite i en särskild ordning som är genomtänkt. Kan inte du berätta, vad används de till? Ja, egentligen kan man säga att de två behöver vi för att förbereda stocken. Sen är stocken klart till timring. Sen går vi över till det där verktyget. Och då gör vi knuten. Och när knuten är klart, då lägger vi stocken på plats. Då behöver vi det där verktyget för att göra långdraget. Och sista steget, då har man möjlighet att skrädda stockar. Och då hamnar vi på de två. Okej. Så om vi dyker lite djupare i vad det är för någonting egentligen, så tänker jag att vi börjar med de här två. Vad är det här? Det kallar vi för bandkniven. Och med bandkniven, då tar vi bort bark från stocken. Så det betyder, vi jobbar så här. Men stocken måste vara stadigt på bockar. Och då behöver vi såklart timmerhakar. Då spänner vi fast stocken. Så när stocken är klar till timring, då gäller, nu gör vi knuten. Och då använder vi knutyxan. Det är den där. Och man ser ganska tydligt att det är ganska långt och tunt här. Och det är på grund av att vi vill komma väldigt djupt in i själva knuten. Så vi hugger och vi använder den även att putsa. Okej. Det är lite svårt att styra själva yxan. Därför kan man också använda gärna ett stämjärn för att hugga bort. Stämjärnet är också ganska långt. Så man kommer väldigt djupt in i knuten. Eller man har möjlighet att använda stickyxan. Med stickyxan kommer du också väldigt djupt in i knuten och samtidigt kan du bra putsa själva knuten. Okay. Och till sist då har vi nog timmerbilar för att göra knuten. Vi hugger med yxan, vi putsar med yxan. Så det är ett väldigt allround verktyg som vi använder. Ja, och då har vi gjort knuten här, säger vi nu. Då går vi vidare till den här. Precis, när vi är klart med knuten, då gäller det att lägga stocken på plats. Men vi har fortfarande rundning på undersidan och översidan från stocken. De passar inte på varandra. Okej. Och då behöver man timmerdrag. Så stockarna ligger på varandra och sen drar vi med timmerdrag emellan stockarna. Och då ser man ett spår. Och då vet man, här kommer vi att såga eller hugga bort långdraget. Och sen passar stockarna på varandra. Okej, då går vi in på sista steget som är de här yxorna. Och de ser ju faktiskt nästan likadana ut tycker jag som den här yxan. De är ganska olika. Om man tittar så här, den ena är snedställd. Ja. Så man ser ganska tydligt att den svänger på ena sidan. Och det är på grund av de yxorna använder man när vi skräddar stockar. Så det är det sista jobbet vad vi gör när vi timrar. Okej. Och den finns liksom i två vridningar då? Precis. Ja men bra, då har vi egentligen många av timmerverktygen som finns på Gränsfors Bruk. Och lite vad de används till. Tack Andreas för att du kom hit. Varsågod.